Ja, jag har varit och jobbat. Jag har haft lite musiker och... Det har varit fint väder så här på eftermiddagen. Blåser skönt, gör det. Jag ska sitta här och vila mig nu ett tag, för jag har gått till Salem och tillbaka och in på Ica där. Så det har varit väl säkert en, kanske en kilometer, vet jag. 7, 8, 900 meter, jag vet inte exakt. Ja. Aj, aj. Varm bastuvarm. Så måste jag ta och vila mig så att jag var så sugen på att köpa pizza och stripsa dem. Så jag var in på Ica och stod och handlade en del saker där då. Grönsaker, frukt och lite bröd och med ost och sådär lite blandat. Nu ska jag bara vila mig här och ta det lugnt och så. Så att... Jag gjorde 4 kompositioner i olika sinnestillstånd som jag kommer namnsätta sen då lite mer korrekt. Så att jag gjorde dem på flygelpiano inför alla som var där då. Så att det blir sådana spontana känslor och intrycks musikstycken då som det blev till då. Så att, ja, men då kommer det folk, så jag ska ta. Hej, hej. Hej. Hallå, hallå. Hej. Ja, nu ska jag bara sitta här och koppla av ett tag och sådär och ta det lugnt sådär. Så. Och så kom då regnet. Det här regnet, man ser lite regn. Mm-hmm. Det ska se regndropparna. Man ser ju liksom, man ser det där mörka där, då ser man ju regndropparna. Det får jag regna bäst jag vill nu då. Skönt att höra regndropparna faktiskt. Jätteskönt att bara sitta och lyssna på dem här. Ja, men ha det bäst och vad är de med att ta på själva?